Hallå där ute i YouTube, det är jag som är glad och sur för att jag kan vara glad och sur. Och välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt av Pokémon Heart Gold. Jajamensan. Så i förra avsnittet så besegrar vi Team Rocket en gång för alla och fritog radiotornet. Och i dagens avsnitt så ska vi ta oss från Mahogany Town till Blackthorn City. Yay! Hoppas bara att jag kommer ihåg det namnet rätt så att det verkligen är Blackthorn City också. Ja, det är det nog. Nog. Nåväl. Hoppas Terra läser Crunch snart. Det hade varit väldigt bra att ha. Jag har glömt när den läser. Det är kanske på typ nivå 40 någonting. God damn it. Inte reflekt. Kadabra är pain in the ass. Ja, men... Det var en strid av en miljard. Och det finns två håll man kan gå här. Man kan antingen gå upp eller ner. Och jag fick en Max Repel. Och apropå Max Repel så har jag inga repels. Jaja. Vi överlever. Låt oss börja med att gå upp. Nej, just det. Ja. Fiskare. Perfekt tillfälle för Leaf Bracer att gå upp någon nivå kanske. Aha. Kli. Ni. Min rygg. Klä. Nej, hjälp. Ah, yes. Äntligen kan Leaf Bracer få lite träning åtminstone. Det som i alla fall är bra det är att en väg som är nedanför Blackthorn City, där är det ett väldigt bra ställe att träna upp Leaf Bracer på. För där är många Rock Types och Ground Types som jag. Det kommer bli helt perfekt. Men för stunden så finns det inte så många ställen att träna upp den på. Nej, jag tycker det är så synd att Leaf Bracer inte lär sig så många bra attacker via level up. Det är ganska tråkigt. Jag önskar verkligen att den hade lärt sig antingen Aerial Ace eller Acrobatics via level up. Det hade hjälpt väldigt mycket. Och samt hade den lärt sig Leaf Blade via level up också så hade det varit jättebra. Men nej. Den ska lära sig Mega Drain och Giga Drain och sen typ inga Flying Type Attacks överhuvudtaget. Jag tror bara med inte Leaf Bracer lär sig en enda Flying Type Attack via level up. Jag tror att alla Flying Type Attacks som Jumpluff kan lära sig är... Ja, antingen via Breeding eller Tutor eller TM. Så, ja. Nej, det är väldigt synd. Nej, du får inte mitt nummer. Nej. Shit. Jag trodde inte han skulle se mig därifrån. Nova. Låt oss hoppas att han har något som Leaf Bracer kan hantera. Så han inte har typ en Charmeleon eller något sånt. Vad bra, han har en Rhyhorn. Precis som väldigt många Pokémaniacs har. Så det är bara bra. Aj, så. Fan, något. Vet fan vad som hände. Det var något fast på bordet och jag la fingret på det. Aj, aj, aj. Nåväl. Det är lugnt, jag är okej. Mina fingrar fungerar fortfarande. 111 HP, yes. Jag vet att det finns gräs här nere där man kan möta lite udda Pokémon. Men ja, det är ett föremål där ju. Noise. Jag tror man kan möta typ Tangela och Lickitung här och sen antingen Bellsprout eller Weeping Bell. Kanske. Nåväl. Darn it. Klockan är 13.37. Yes, lead.
ska vi se. Aha. Ultraboll. Sådana kommer vi behöva många av inom en snar framtid. Är det någonting här överhuvudtaget? Yes. Elixir. Nice. Och så nu tar vi stigen som går där nere istället. Det enda som är lite synd är att jag inte kommer ihåg vilka Pokémon de här tränarna har alls. Jag visste att någon av dem hade en Charmeleon. Och jag hade rätt också. Noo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 o
Man sagt, alltså, jag menar, jag gillar Larvitar och dess utvecklingar, men som sagt, det enda som är jävligt synd är att det dröjer så lång tid för den att utvecklas. Ja, det kan vara rätt drygt faktiskt. Alltså, man längtar ju till den utvecklas. Det kommer bli härligt. Men det kommer dröja ett tag fram till dess. Yes. Rättare sagt 19 nivåer är det kvar till den utvecklas. Ah. Vad bra. De här har ju Pokémon som Terra faktiskt kan hantera, vilket känns väldigt skönt, för han behöver så mycket träning han bara kan få. Alltså, det har stormat ute 2 dagar i rad nu. Och problemet är att det fordonet jag kan använda för att ta mig någonstans, det är liksom en moppe. Att köra moppen när det stormar är något man inte vill göra. Nej, alltså det är faktiskt en traumatisk upplevelse att köra moppen när det stormar. Jag har gjort det någon gång och det var inte kul överhuvudtaget. Håll fan på att blåsa av vägen. Eller alltså, man kan tänka så här, vilket är värst, att blåsa av vägen ner i diket eller att blåsa över på andra sidan och bli påkörd? Nej, då väljer jag nog hellre diket, men ibland är det fan nära att man blåser över på andra sidan, alltså det är sjukt jobbigt. Och risken är ju som störst när det liksom, om vi säger att jag kör åt ena hållet, så åt andra hållet kommer en lastbil. För när lastbilen passerar en, då blir det någon slags jävla, det blir nästan en tornado typ runt lastbilen som typ suger in en. Så alltså, när en lastbil kör förbi så är det precis som att man sugs in mot lastbilen liksom. Det är sjukt. Så om ni tvunget ska ut och köra moppen när det stormar som fan, så kör inte på någon stor väg där ni vet att det kommer många lastbilar, för det är en smärta i röven, det är det. Så välj små vägar, även om det går mer långsamt eller något sånt som går mer skumpigt. Så välj små vägarna. Det är dagens tips. Och det absolut största tipset är som sagt, kör inte moppe när det stormar ute helst. Om ni kan undvika det, undvik det. Till exempel jag har behövt klara mig utan Coca-Cola i 2 dagar nu. På grund av att det har stormat ute och jag inte kunnat ta mig någonstans. Och jag har inte kunnat laga en speciell maträtt, för jag har ingen såskastrull hemma. Jag måste skaffa det. Men som sagt, det har stormat ute, så jag har inte kunnat ta mig någonstans. Så jag har inte kunnat köpa den såskastrullen. Vad var det jag tänkte på? Jo. Så. Innan vi går vidare så ska jag hela och köpa repels. För att vi kommer gå igenom en grotta. Och alla vet ju hur stor pain in the ass en grotta är utan repels. Ja, man möter ju fan vilda Pokémon. Det räcker med att man tar ett steg så möter man en Pokémon typ. Nej, det är lite för drygt faktiskt. Nja. Det orkar vi inte med. Plus att avsnittet kommer ju fan bli en timme långt om jag möter en Pokémon hela jävla tiden. Ah, nej. Du. Vi har paket från vår morsa också till. Pajapa Varys.
Kebia berries. Jag vill ha en så bär. Okej. Och så ska jag se om jag kan sälja någonting också. Quick Fences ska. Ingenting där, ingenting där, ingenting där. Sliptak kommer jag inte ha någon nytta av överhuvudtaget. Så. Nej, nej. Nej, just det, då den. Oj. Bra. Då köper vi repels. Nu ska vi se. Ja. Det var inte den snubben jag skulle prata med om jag ville ha repels till. Men den här snubben är det. Vi kan köpa en Pokédoll om vi vill. Use it to flee from any battle with a wild Pokémon. Och alltså jag bara föreställer mig hur man tar fram dockan och öser den i ansiktet på den vilda Pokémonen. Yes, jag vill verkligen köpa mail. Och Max Repel varar i 50 fler steg. Men det är mer ekonomiskt värt i längden att faktiskt köpa Super Repels. Alltså det är verkligen det. Så ska vi köpa typ 30 stycken. För jag kommer använda många av dem. Yes. Bara ta mig igenom den där jävla grottan kommer få mig att slösa nästan varenda repell. Jag menar, grottan är inte så lång egentligen. Men man måste ändå ta en jävla massa steg för att komma igenom. Ja, Jesus. Nej. Jag är väldigt glad över att jag fångade den där farfetchden så jag kunde ha en flygslav. Det var väldigt bra. Ja, just det. Så ska vi tillbaka till Terra igen. För det är en tränare till på den här vägen. Och han har ju flying types. Så att ha Jumpluff först är inte den bästa idén. Man kan undvika att möta honom om man vill. Men varför skulle jag vilja det? När jag kan få erfarenhetspoäng. Nej. Jag tror faktiskt att Hotot skulle använda hypnosis. Men som tur är gjorde han inte det. Och hej, jag insåg precis att Terra och Leaf Bracer har exakt lika mycket HP. 111. Man. Det är rätt imponerande. Ah. Det är så de ska tas. Ös stenar på dem. Om någon funderar på varför är Rock-type supereffektiv mot Flying-type. Så är det ju helt enkelt för att det där ordspråket, ni vet. Alltså här i Sverige säger vi. Här i Sverige säger vi ju två flugor i en smäll, men på engelska är det ju kill two birds with one stone. Så ja. Plus att hade man öst en sten i huvudet på en fågel så hade den ju dött direkt. Så, jag menar, det är ju logiskt. Här har vi nu Ice Path. Och vi kommer få ett väldigt användbart HM här inne också. Som ligger där uppe. Vi kommer ju få Waterfall här. Nu ska jag bara komma ihåg hur fan man gör detta. Jag har redan fuckat upp det. Det här är grejen. Det är det här som gör att du kommer slösa alla dina repels här inne. På grund av dessa jävla ispussar. Jag tappar alltid bort mig här. Jag glömmer alltid bort vad det är man ska göra. Ah, jag gjorde det på något jävla vänster. Nu ska vi se hur det var man gjorde här också. I seem to have forgotten, så ja. 207 Waterfall, yes. Vilket, det där är ett HM man måste ha för att kunna komma in i Victory Road sen, så ja. Ja. Ja, nu kommer vi till den roliga delen av Ice Path. Nämligen det här pusslet. Mm. Men
det är inte så svårt, men det tar lite tid bara. För man måste vara försiktig med var man puttar stenen någonstans, så man inte gör fel. Se. Där kommer jag lämna den, ska jag bara kolla lite här hur jag ska göra. Ja. Så. Och så tillräckligt långt ut för att det ska gå att putta ner den. Vill inte ramla ner i hålet av misstag heller. Jo, så. Och så. Kaboom. Där var en. Av 31 000. Jo, det måste ju bli åt det hålet jag ska putta. Jo. Det måste det ju bli. Där var en repell. Men som tur har vi 30 kvar. Nu ska vi se hur långt ner jag ska putta. Okej, jag ska putta den hela vägen dit. Sen dit. Ner så pass att jag faktiskt kan ta mig förbi här. Upp med den. Och sen hela vägen hit. Det var två. Nu ska vi tänka här. Hur man gjorde det här nu igen. Jag vill inte putta den åt fel håll eller något sånt. Okej, så. Jag hoppas verkligen jag gör det här rätt nu. Så det går att komma förbi och så ner med den. 3 av 4. Alltså jag har gjort detta så många gånger nu så jag börjar i alla fall att memorera eller komma ihåg hur man gör detta. Den ska hela vägen upp. Sen måste man gå runt som en helikopter. Och vara noggranna med att inte ramla ner i ett hål innan ni är färdiga, för det är rätt drygt. Och där var vi färdiga. Så det dröjde faktiskt inte så lång tid ändå. Men det är ju som sagt för att jag memorerar hur man gör. Max potion, noise. Nu måste jag bara komma ut i en sten igen. Sa du sten? I did a whoopsie. Nu ska vi se. Ut till dig. Ner till dig. Dit och dit. Så är jag. Och så får vi en full hill på köpet också. Jag har ingen med rock smash. Men det är lugnt, man kan gå runt också. Det var 2 repels. Men jag började inte slösa lika många som jag trodde. För vi är snart ute. Never melt ice. Och det föremålet kommer vara så användbart. Om en Pokémon håller i det så ökar styrkan hos dess ice type attacks. Och det kommer bli väldigt användbart inför nästa gym. Yes, glitchiga sprites. Noise. Låt mig bara gå upp för den här. Real quick. Yay, det hjälpte. Nu ska vi se. Där är ett föremål. Just det. Sen är det här tror jag. Yes. TM72 Avalanche. Som jag aldrig kommer använda någonsin. Det är en Ice-type attack som är physical. Och vad den gör är att om man har blivit träffad av en attack innan man använder den så gör den mer skada. I alla fall för att få tag på det här föremålet så måste man putta ner den av stenen lite grann åtminstone. Ja, det där räcker ju. Det gör ju faktiskt det. Och vi får en iron. Nu ska vi se. Lär bra att bara använda den innan jag glömmer bort att jag har den. Öka försvaret och sen... Terra kan få den. Varför inte? Som sagt, det dröjde inte alls lika lång tid som jag trodde att ta mig igenom den här grottan. Jag trodde det skulle dröja mycket längre tid. Protein ökar attacken hos en Pokémon. Den kan jag också ge till Terra.
Ja. Sådär, ja. Och där är en kimono girl. Girl. Nu ska vi se. Så, så. Så. Och så. Hon har fast... Hennes sandaler har frusit fast i isen, så vi måste putta henne. Shove. Och så lätt var det. Och det där föremålet. Nej. Nej. Blackthorn City, jag hade rätt om namnet. Yes. Repairs effect were off. You don't say. Och i den här staden finns det... Ah! Finns det två speciella grejer. Det är ju gymmet. Sen, speciella saker i den här staden är gymmet, Move Tutor och... Oh, Dragon's Den. Jävla hicka. Jo, här i finns både Move Deleter och Move Tutor. Man kan använda Move Deleten för att få en Pokémon att glömma en attack, och man kan använda Move Tutor för att lära den attack som den lärde sig tidigare. Jag tror att... Jag vet inte, jag har glömt vilken attack det är han lär. Ja, just det. Det är den här snubben, så... Det finns tre attacker. Det är Blast Burn, Hydro Cannon och... Åh, vad fan heter den där Grass-type-attacken? Frenzy Plant har jag för mig att det heter. Så Blast Burn, Hydro Cannon, Frenzy Plant. Och det är bara starter Pokémon som kan lära sig dessa attacker. Så ja, varför inte? Låt oss kolla hur mycket power den har. 150 base power, 90 accuracy. Men det fungerar precis som en hyper beam, att man måste vila på rundan efter, men... den kan få det. Yes. Vi kan ta bort lava plume nu. Och så har jag Blast Burn i väntan på att han lär sig en annan attack som faktiskt kan fungera lite bättre. Så ja, han kan ha det så länge. Bara för att ha en jättekraftfull attack. Jag tror, i och med att hon sa Dragon Tamer, så antar jag att hon kan lära en Dragon Type Pokémon Draco Meteor. Jag antar det. Pokémon Move Maniac. Yes. It will cost you. Heart Scale. Och vi har inga Heart Scales, så nej. Och det här är Move Deleter. Nej. Så där har vi det. Och jag tror jag vet var man hittar Heart Scales någonstans. Tror jag. Om jag minns rätt i alla fall. Sen om jag minns rätt eller inte, det är en helt annan sak. Men. Jag tror det här får vara allt för idag. Så i nästa avsnitt så kommer vi utforska vägen som är här nere, nämligen Route 45. Så det gör vi. Så det här är Gladus Ur som säger tack för att ni har tittat. Hej då. Bye.